The third winner, table two, Lisa B. Elbow, Putigaina. Ursäkta, har vad var det? Men titta här, Putigaina, Wiklund. Upp på bordet, mitt i jävlarna. Hilly Putigaina, winner. Putigaina, winner. Då Emma Brom och väntar på att Linderoth ska få sin vila och tid kvar också. Hilly Wiklund vinnare på bord 2. Emma Brom som har förtjänat och vunnit den där landslagströjan har förnämligt representerat Sverige på landslagsuppdrag också. Kategori.